Hej och välkommen tillbaka till Estonia-veckan. I min förrförra livesändning kom en av Fokus Estonias video på tal och det var avsnitt 13. Där pratar Lars Ångström om den så kallade Mudline-videon och den skulle han komma att visa i ett kommande specialavsnitt. Han menar på att det skulle finnas klipp där som skulle göra att det hela var misstänkt på något sätt. Och den videon visar då hur Rockwater gör olika djupmätningar längs med bestämda punkter längs med fartygsskrovet. Men jag la upp den här videon på den här kanalen för ett tag sedan. Jag tänker att jag lägger en länk till den videon här under så du kan titta på den sen. Men i samma avsnitt, alltså avsnitt 13, så visade han en annan video från Rockwaters dykningar till vraket i december 1994. Den videon är från förskeppet och Lars Ångström påstår att den saknar cirka 51 minuter. 51 minuter ska alltså vara bortklippt. Och det som ska vara bortklippt är den stora skadan på styrbords frontskott. För att illustrera vad som saknas spelas två videor upp samtidigt bredvid varandra. Den ena är originalfilmen som Fokus Estonia nu förfogar över och den andra visar en klippt version. Och så här ser det ut om man jämför filmerna. Att det är klipp i den högra filmen råder det inte några tvivel om. Men nu när jag såg om videon på Fokus Estonias kanal så började jag fundera på varifrån den klippta videon kommer ifrån och varför den är klippt. Det sägs aldrig i filmen varifrån Fokus Estonia har fått tag på den filmen och inte heller varifrån de har fått tag på den oklippta versionen. Jag tänkte att jag skulle gräva lite i detta och det har jag gjort och det här är vad jag har kommit fram till. Den vänstra filmen, alltså den oklippta versionen, kommer från Riksarkivet. Och den kan alla som vill beställa ut mot en administrativ avgift. Så jag har gjort det så jag har den videon på min dator. Den högra, alltså den klippta versionen, kommer från Estonia-samlingens hemsida. På Estonia-samlingen finns ett antal klipp från Rockwaters dykningar. Så här står det på Estonia-samlingen angående filmerna som finns på sidan. Sekvenser ur videoupptagningar gjorda vid dykningarna vid MS Estonias haveriplats. Här finns förkortade versioner av vissa videoupptagningar. Fartyget filmades med ROV-kamera av finska sjöfartsmyndigheten när vraket lokaliserades i början av oktober 1994. Även bogvisiret filmades med ROV-kamera sedan det hade lokaliserats. De allra flesta videoupptagningarna gjordes av dykföretaget Rockwater i samband med dykningarna i december 1994. Dykningarna initierades av Svenska Sjöfartsverket som hade regeringens uppdrag att utreda förutsättningarna för en bärgning av fartyget. En del videoupptagningar gjordes för haverikommissionen vars huvudintresse var att finna orsaken till haveriet. Hela materialet är mycket omfattande och därför kan vi inom ramen för arbetet med Estonia-samlingen endast publicera förkortade versioner av vad vi uppfattat vara de mest intressanta delarna. Det som påverkat urvalet är den tekniska kvaliteten hos de ursprungliga upptagningarna samt lagar och förordningar, till exempel sekretesslagen. Många sekvenser är av sådan karaktär att de belagts med sekretess eftersom de visar döda människor. Därför kommer antalet publicerade upptagningar från fartygets inre delar att vara få. Videoupptagningarna kan laddas ner i filformatet DivX och till varje klipp finns en text som närmare beskriver innehållet i varje upptagning. Här finns också utskrifter av de dykloggar som fördes av dykföretaget Rockwater. Vissa upptagningar har också en engelsk speakerröst. Det sistnämnda är bevarade från originalupptagningarna. Så står det om sekvenserna på sidan. Ingenstans står det att allt material ska finnas med. Det står att materialet är mycket omfattande och man kan enbart publicera en liten del. Alltså klippta filmer. Det är förklaringen till att det bara finns kortare sekvenser från dykningarna. Men är det då en enda lång sekvens som är klippt så 51 minuter saknas? Videon som visas av Fokus Estonia är 2 ihopklippta sekvenser. Det är film nummer 2 och film nummer 3 i listan. Film nummer 2 är från förskeppet och film 3 börjar vid akten på vraket. Så här beskrivs film nummer 2. Kameran koncentrerar sig på området i fören för att undersöka skador på bogrampen och bogvisirets låsanordningar. Och så här står det om video nummer 3. Kameran sveper längs med fartygssidan i höjd med däck 6 medan man mäter djupet vid 12 olika mätpunkter längs fartyget. Men varför har man då valt att klippa just där? Ja, det handlar ju alltså om 2 olika uppgifter som man utför här med ROV:n.
Dels de här mätningarna och sen dels då att dokumentera skadorna på förskeppet. Så det är därför det blir 2 olika klipp. Men enligt Ångström skulle det handla om att man ville dölja skadan på styrbords frontskott. Hans video som är originalet visar skadan på frontskottet nästan direkt efter klippet. Men vad visar då den oklippta versionen av filmen? Jo, efter klippet i filmen vid tidsmarkeringen 16:50-20 vänder kameran uppåt för en kort stund. Man ser ingenting, det blir bara grått. Och sen kommer ett klipp. Därefter är kameran ner vid atlantlåset och filmar en stund. Och det har gått ungefär cirka 4 minuter på tiden. Kameran filmar förpicksdäcket, gångjärn och så vidare några minuter innan den ger sig av uppåt och filmar styrbords frontskott med skadan. Sekvensen där ROV:n filmar atlantlåset och det andra finns inte med i den delen som Focus Estonia visar. Den delen har klippts bort så man direkt hamnar vid skadan. Då undrar jag, varför visade inte Lars Ångström hela videon, alltså efterklippet? Skadan i styrbords frontskott är ju det viktiga här. Och därför antar jag att Focus Estonia klipper bort sekvensen där atlantlåset filmas. När de gjorde det så får man ju intrycket av att kameran direkt filmar skadan, men den gjorde alltså inte det. Genom att klippa i originalfilmen förstärks känslan av att skadan har dolts medvetet. Målet med Focus Estonias videor är att skapa opinion för en ny oberoende haveriutredning enligt deras pdf Det här är Focus Estonia. Opinionsbildning är naturligtvis okej, men jag tycker att man ska vara ärlig när man gör det. Man kan absolut kritisera utredning som har gjorts, men jag tycker att man ska vara tydlig med varifrån materialet man menar är fel kommer ifrån, hur och om det har bearbetats och så vidare. Presentera sina källor är oerhört viktigt, särskilt när det gäller en sån här tragedi. Så det var det jag hade kommit fram till när jag grävde lite djupare i det här med den klippta videon. Det var allt för idag. Lämna gärna en kommentar här under om du vill säga någonting. Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Ha det så gott. Hej då.